Hej, hej. Hej. Hur går det för det? Dåligt. Jag håller på att vinna snorungen. Det är helt underbart. Det är en skånegård. Den ligger precis vid havet. Och det är typ 2 kilometer till närmsta granne. Va? Tänk dig en hel månad. Va? Bara vi. Alldeles ensamma. Kolla det där, Misa. Det blir superbra.